nummer 30. Åka ner med kastar jag för ledning. Malmö också. Åka ner med attackerade på nummer 20. Matthandersson på nummer 200. Det var inte gåttan. Det är Jonsson, så har vi Håkan Eben som är 26. Johnny Andersson. Sen har vi en TV som han vinner med till nummer på. Vänta till de kommer förbi här. Här är en test och här är en fight. Det är nummer 29. Mats Andersson i ledning. Före Leif Jonsson. Håkan Eben. Det kommer 26 som har varit Johnny Andersson. Jonas Ström. Bilarna hamnar i vallen. Vi har fått in Mattlandet och nu hamnar det. Det är Fjortina. Håkan Eben lägger på 30. Johnny Andersson låg på fönster. Jonas Ström. Thank you.
48, Roger Holm. Börjar bara bottenfaglen i. Jag tar det lugnt. Var. Du är på starten. Ska vi se vem som kommer först. Kommer i breda rata. Jäkert i vita. Ja! Måste gasa! Nu ser jag om han kommer igenom kurvorna. Och en till skott i linjen. Mats Andersson. Före hösten. Roger Holm. Marcus Gustafsson. Janne Lundgren och Kristoffer Hålanen. Och på Skara Böjen, Nils Mats Andersson. Skjuter tvåa, Roger Holm. Och jag har nummer 18, Hanna i Haller, Magnus Gustafsson. Timmer han Bergström. Då rycker de däckarna och försöker komma loss. Nils-Erik ska taktera. Säker på förledningen. Hör man det? Även tappar bakhjulet. Vänster bakhjul försvann. Han kämpar hårt så han kan hålla hundra mig i en gåta. Men han måste väl ge sig. Det är inte fullt av förledning. Och så har han fyra hjulet som finns. Man kan åka hitta fot och tre. Och han kan kunna klara sig genom hela tävlingen. Han har ju ansett att åka det här varvet. Han ligger sist. Sist och bor honom. Ja, det är otroligt. Han fortsätter på tre hjul. Upp i vallen, ner igen. Hans hjul. Höger framhjul var nästan inte ner till backen. Men han åker i vilket fall. Nackstånd, kämpe. Ge honom en applåd. Det är han där. Ge honom en applåd. Ska vi se vad vi har in på målen nu? In på målen. Och det kan vara hoppet så att vi får som fyra. En trehjulsåkande. Inte på två hjul för höger framhjul och inte ner i backen. Och han kan inte ha mycket kvar att ta höger framhjul. Det är otroligt på tre hjul. Ja, det är riktigt att fungera. Det här är en kämpa av stora mål. På tre hjul. Vi har en hemma i.